Hej på er! Daniel Olenklint här igen och nu ser vi verkligen fram emot kvällens matcher i Champions League. Ödet ville att Zlatan skulle möta sitt gamla lag MFF och det är bara att hålla tummarna att Zlatan är skadefri ikväll och kan starta matchen. Rapporterna från Frankrike säger att han är redo att spela så låt oss hoppas att så blir fallet. Jag såg PSG i fredags. Man spelade väldigt bra i första halvlek där mot Bordeaux. Borde gjort fler mål, ledde i halvlek med 2-1 men kopplade av på tempot i andra halvlek och tappade initiativet och det blev faktiskt 2-2 till slut så det var en liten missräkning för PSG. Såg även Malmö i veckan. De såg okej ut. Man spelade 1-1 mot Elfsborg. Man började dåligt men spelade klart bättre i andra halvlek och man hade bland annat 2 bollar i ribban och den matchen borde man ha vunnit. Värt att tänka på här att Malmö kommer att spela med en fembackslinje, alltså med 3 centrala mittbackar och 2 ytterbackar. Det har man gjort vid några tillfällen tidigare i Europa och kom ihåg att man bland annat spelade 0-0 i halvlek mot både Juventus och Atletico Madrid. Det var ju 2 matcher man förlorade ganska klart sen men som sagt, det är inte omöjligt att Malmö med den här fembackslinjen kan stå emot en bit in i första halvlek och räkna med att vi kommer få se ett mer defensivt Malmö. Givetvis tror jag att PSG vinner men till 1-14 så är det inget spel som jag rekommenderar. Kan dock nämna här att om man tror att Malmö håller 0-0 i halvtid eller att de kryssar eller leder i halvtid så har Unibet en odds boost. Man får 4 gånger pengarna på detta och kan spela 200 kronor maximalt på detta. Det är ett ganska generöst odds måste jag säga. Speltips har jag dock i matchen mellan Man City och Juventus och jag tror på hemmalaget. Detta trots att lagets kanske bästa spelare Kun Agüero är skadad och missar matchen. Man har dock en hygglig ersättare i Boni. Han köptes ganska dyrt från Swansea under fjolåret och positivt dock för City att både Silva och Sterling som missade matchen här i helgen mot Crystal Palace är tillbaka i truppen. De tränade båda 2 i måndags och ska vara redo för dagens match. Jag tycker att City har sett fantastiskt ut i år. Man har 11-0 i målskillnad. Spelare som Silva och Yaya Touré har sett riktigt bra ut i år. Jag håller City som ett klart bättre lag än Juventus för dagen. Juventus har tappat både Pirlo och Vidal. 2 tunga avbräck på mittfältet och Juventus har alltså bara tagit 1 poäng i italienska ligan efter 3 omgångar och det var en lite turlig poäng hemma mot Chievo. Jag såg den matchen och Chievo gjorde 2-0 men målet blev bortdömt, något tveksamt och Juventus kunde kvittera till 1-1 med ganska lite kvar av matchen så att det har varit en väldigt svag start av Juventus och de har definitivt inte kommit upp i fjolårets nivå. Så jag tror att City i kraft av hemmaplan slår Juventus och spelar då med en City till 1,78. Återstår bara att säga lycka till ikväll så hörs vi igen imorgon onsdag.